for the rest. Ah, shit. I säcken. Det må være det største til nu det her. Här vill jag ta oss till. Jag får upp där. Hej! Rajtis! Det här som är värd är ju tur. Varför nå? Det är två största fettstänger nu. Största tullar på som har hållit fast. Ja, nu rasar han ut igen. Åh, dävän. Ja, nästan här ska vi ha lejn. Läskigt ut. Ja, nu rasar han ut ett ansikte. Vad är power i det här? Ja, han gidda så om det var vint. Han spiste Müllers tran. Nej, så Waterlighten i hvert fall. Nu vill han inte. Så ser han lite. Ja, nu är det alltså. Inte så långt innan. Inte väldigt lätt att komma upp. Herregud, han ser inte så stor ut. Han har ju inte stor ut. Det är katt egentligen. Vad i helvete. Ja. Så är det mest kamp idag. Ah. Kan tro att det är 3 hektar. Det är en sånt. Vad gör du då? Shit.